kör. Sluta nu. Ja, vi fick ett fel protokoll. Oj, fick du? Marcus är kanske 5 poäng. Du filmar nu? Ja. Han var off idag, sköt 7 av 14, 3. 2 av 3, 2. 5 returer, 4 assist. En stil, en block. Många turnovers då, det sa du inte. Nej, 4. Han brukar snitta 0 typ. Så. Ja. Där kom rätt protokoll. Ja, först Marcus är i sista 4-3 där i slutet. Vad roligt att se coachen koka där för varje. Först var han lite arg. Sen blev han lite argare. Sen var han jätteröd. Sista så hade han gett upp. Han bara... Han har haft 7, 8, 7 de 3 sista matcherna.